Jag älskar mode och kläder. När jag är ute och shoppar och ser någonting jag tycker om, då går jag bara in och provar det. Men förut vissa dagar i månaden vill jag inte prova någonting. Jag känner mig inte säker. Det låter fånigt kanske. Nu kan jag ju skratta åt det, tack vare Always Ultra. Titta, det är otroligt hur mycket den här ultratunna bindan suger upp. Hemligheten. Ytskiktet Dry Vivo, den superabsorberande ultrakärnan som tillsammans gör att vätskan kapslas in. Beviset för att du verkligen kan känna dig skyddad. Det blir renare och torrare. Vilken skillnad. Nu kan jag prova kläder när jag vill. Och jag hade inte velat missa mina nya jeans. Always Ultra. Renare, torrare, så att du kan vara dig själv. Ingenting kan ge en så cool, häftig upplevelse som GB Solero. Spännande exotisk frukt eller skogens smakrika bär tillsammans med len vaniljglass. Solero, the mind cooler.几多钱啊？一百万，包埋冬天梯。我要赢一百万，咁我就要写10个号码咯。希望天都帮我。咦？又系你啊？我哋嚟试下车啊！喂，你已经争3毛钟头咯，唔该你俾钱睇下。冇钱你就唔好开人买车。好在我仲有揾千六六，嗰度最多赢到1100万，我赢咗啊！ 不过没那么多，都有一餐烛光晚餐。Det står nu klart att det blir Nordbanken som finansierar köpet av Johan och Marie Bergvalls villa. När avtalet var undertecknat lämnade paret Nordbankens lokaler i centrum. Men ni är nöjda? Mycket nöjda. Ja, det avgörande var att vi kunde erbjuda ett helt paket. Lånelöfte, personlig bankman, låneskydd, räntesäkring. Vad innebär det för framtiden? Trygghet, helt enkelt. Visa är det mest använda kortet i världen. Det är alltid praktiskt att ha när man vill fortsätta arbetet. Visa gör livet enklare. Missa inte nästa Teknikens värld nu på onsdag kväll klockan 10. Då testar vi årets bil i Renault Scenic. Och så ska ni få se vilkas som fakir på spåkmatta. Hur står det egentligen till med Formel 3? Ja, det ska vi få veta. Detta och mycket mer i Teknikens värld nu på onsdag kväll klockan 10. Här på kanal 5 såklart.
Teknikens värld presenteras av Länsförsäkringar och Shell Helix motoroljor.